Det är alltså broarna dag två och det bygger då på samma förutsättningar som förut. Det är alltså krigsfall 2 norr och då efter gårdagens överraskande anfall så lyckas vi stoppa dem vid Kalixlinjen. Och nu håller de på att få fram bränsle och ammunition för att fortsätta anfallet imorgon, men vi har egna styrkor på väg upp också. Och ryssarna har tagit primära mål i Finland, men Finlands regering har gett tillstånd till Sverige att anfalla ryska förband på finskt territorium i självförsvarssyfte. Och det kommer vi använda idag, det är självförsvarssyftet. Och läget är då att vi har då stoppat dem vid Kalixlinjen. Ryssarna har inte följt planen, men de har kört fram då spanings- och pansarförband och de håller på att få fram förstärkningar och de har reparerat broarna vi slog ut. Rysk luftvärn finns då längs fronten och vid broarna och de har besatt då med jakt och attack baserna Kemi, Uleåborg och Kokkola. Och vi har egna hemvärnsförband längs linjen. Luleåbasen förstördes ju under gårdagen men de håller på att reparera den. Så här ser det ut då att vi har då gamla frontlinjen längs Torneälven, gränsen där. Och nu går fronten då från Övertornix via ner till Kallax och sen till Kallaxälvens mynning. Där står de ryska förbanden just nu och hemvärnsförband står och håller emot dem. Ni ser att det är förband på väg upp mot frontlinjen från svenska sidan och det borde vara röda pilar i norr också. Bedömningen är då att idag kommer de inte att anfalla över på marken utan de kommer förbereda anfall imorgon. Attackflyget är då baserat vid Uleåborg och de håller nu då på att anfalla svenska förband vid Kalix och längs den här frontlinjen som ligger här förbereder då en utbrytning mot Luleå. Jaktflyget är baserat vid Kemi och skyddar dels egna flygbaser och eget attackflyg som går fram här till området. Kokkola används som en bakre bas då för underhåll och reparation, så det är inte aktiv för närvarande. Rysk motverkan är då luftvärn är då som tidigare broar, Kalixlinje och baser, det är Kilka och Igla. Vi kan förvänta oss och markförbanden har Kilka inom sina förband. Jakten är MiG 21 och attackförbanden Su 24. Och de är då begränsade till attack i första hand. De har begränsad jaktförmåga. Och vi är då baserade på med röd på Umeåbasen och blå och gul på Skelleftebasen och det är av utrymmesskäl. Det går att använda Skellefteå till omladdning senare. Luleå, Boden, Fällfors är förstörda så att det är sprängt och dammt där. Och sen har vi då vägbasen Trollet som finns då vid kusten 20 km norr om Skellefteå. Inget eget luftvärn, de har inte kommit än. Och hemvärnsförband ska vi vara rädda om. De har lärt sig att huka sig när vi kommer nu. Vi har egna med förband på egna sidan så låt bli dem. Finns inga civiltrafik här överhuvudtaget. Det är allt är stridsflyg. Målbilden då är dag två att vi måste få tillbaka luftherraväldet och stoppa ryssarna genom att slå ut deras flygbaser och deras flygplan som står på marken. Så de slutar anfalla oss. Och sen då det attackflyget som anfaller Kalix, det måste stoppas. Och resultatet av det här, det måste vi då dokumentera så vi vet hur gick det. Behöver vi anfalla mer? Och därefter så är det då broarna över älvarna och förbanden som är vid Kalixlinjen och kommer anfalla imorgon. Försöka slå ut så mycket som möjligt redan idag. Men det är sekundärt att slå ut ryska förband. Det är flygbaserna i första hand och sen broarna i andra hand. Så stridsplanen är då att blå division slår ut mot jaktflyget som finns i det här området längs kusten för att engagera dem så att röd division sen kan anfalla Uleåborg och Kemi och slå ut de två baserna. Och sen vill vi ha fotoresultat av det här från gul division så vi ser att vi lyckades och hur bra det gick.
Det är det primära. Därefter så är det då att lågdivision ska då se till att få ut attackflyget över Kalixlinjen. Och det är alltså det här gula rutan som är själva Kalixområdet där ryska förband är. Och utanför den så finns det alltså egna förband som anfalls av attackflyget. Röd division ska sluta de här fyra broarna. En där, två, tre, fyra. Och de finns då markerade på F10-kartan. Så att ni vet vart de är för någonstans. Vi vill ha gul division att ta foto av den här Kalixlinjen längs den gula linjen är för att se hur mycket har attackflyget förstört och hur mycket ryska förband står det längs fronten. Det är planen. Frågor så långt. För då kommer orden här då till Viktor Röd. Slå ut Uleåborg och Kemi, och det är brytpunkt 1 och 2 som är inlagt på stickorna. Och det är både bana och plattor som ska slås ut. Och därefter de här fyra broarna, de finns bara på F10-kartan. Och när det är klart så är det då att gå lös på de här ryska förbanden vid Kalixlinjen. Det finns en brytpunkt 4 där vid utbrytningspunkten vid Kalix. Ser det för illa ut med Kokkola att den börjar användas så får vi slå ut den. Tveksamt om det är så. Gruppchef bestämmer vapen. Stickan har de här brytpunkterna 1, 2, 3 och 4. Kommer till trean strax. Trean är alltså då Kokkola-basen som vi då väntar med. Men ettan och tvåan primärt och sen då fyran där. Frågor från röd division. Tar vi blå, slå ut jakten över Uleåborg och Kemi så att attacken kommer fram ostört. Så att attacken får se till att släpa lite efter blå division. Och därefter när det är rent, gå vidare och sluta attackflyget som anfaller Kalix och rensa upp där. Beredd att gå på markförband om det blir tid för det och även gå på rysk jakt vid Kokkola om det behövs. Gruppchef beslutar vapen och stickan har de här fyra punkterna också. Frågor där från blå. Gul division då fotograferar resultatet av anfallen på de här baserna 1 och 2, Kemi och Uleåborg. Och när vi har stoppat attackflyget så vill vi se hur är läget då vid Kalix och hur används Kokkola-basen. Och det avgör ju då, ska vi gå på den också. Beredd att gå på ryska flygplan över Kalix och att anfalla markförband också. Så att ni är alltså en insatsstyrka som kan hjälpa till. Och gruppchefen bestämmer både vapen och motmedel och stickan har brytpunkter där också. Så planen är alltså att gå upp mot Kemi, Uleåborg, slutjakten och sen baserna och sen få foto på det. Och sen går vi på då attackflyget och ryska förband här och broarna som går så de för fram sina förstärkningar så vi slutar med det. Det är... Siv, jag hade en fråga på blå division, men jag satt på mic off så jag satt snacka för mig. Okej, okay. Då försöker vi. Ja, vi ska inte invänta någon sån att vi ska först bli anfallna, utan vi kan bara köta från början, eller? Så fort vi ser plan så är det bara skjuta, eller? Rules of engagement, insatsregler. Alla ryska förband på mark, luft och hav inom svenskt och finskt territorium får och ska bekämpas. Vad bra. Vi är i krig. Och vi har finska regeringens tillstånd att gå in i finskt territorium och härja där också i självförsvarssyfte. Vi råkar inte veta vad det är för bestyckning på MiG-21:orna. Om det är IR eller... Nej, de har inte meddelat det än. Nej, det var dåligt. Ja, de svarar inte på brev just nu. Vi får förvänta oss standardbeväpning som MiG-21 kan ha. Fler frågor? Vägbasen, det finns då Trollet vid kusten norr om Skellefteå. Den är bemannad, den är lite halvtaskigt skick.
och det är Vägverket. Den kan då landa 4 flygplan samtidigt och tanka, ladda, och sen fler kan ju landa och vänta. Och det är ju då bana 23 som man landar på, taxar fram till bastroppen, laddar, fortsätter framåt och startar, för det finns ingen väntplats där. Den är riven av Vägverket. Kod 22, den har tills och den finns på knäblocket. Vädret är, den här högtrycksryggen, ryggen ligger kvar, det har klanat upp. Vind 90 grader, 4 knop, bra sikt, moln på 1500 meter, det är kallt, 1026 kun helge. Skellefteå är då lite varmare, det är bara minus 11 där istället för minus 12, så att frysen, ni får åka till Skellefteå. Sambandet är ju standard. Discord reserv inom gruppen och radioproblem. Kanal Adam vid start och landning, och vi har ju ingen TL då, så ni får ju prata med er själva. A11 Umeå, 13 för Skellefteå och 02 för Trollet. Kanal minus inom respektive grupp och kanal 2 stridsledning. Sen har vi 1 och 3 som reserv om det skulle behövas, så att man byter i någon annan konstellation, men det får stridsledningen styra. Frågor på det? Ja, jag har en ordningsfråga vad gäller QN Helge. Jag tycker vi ska använda oss QF Erik eftersom det som visar trycket på basen var QN Helge är trycket i havsytan. Och ligger basen för högt på, så går man i backen om man går in med inställt QN Helge och inte inställt QF Erik. Tanken idag är ju att det är VFR, så man kan ju titta ut när man ska starta. Jag tycker allmänt att vi ska hålla ordning på det och låta det vara åt rätt håll. Så att ja. Vädret vid baserna, det är också QF Erik-väder. Ja, tar vi till nästa gång då. Ja. Ja, vi har fyllt på grupperna, vi har fördelat på olika håll och kanter, så att det är klart så. Då går vi över i grupprummen och så gör vi upp en stridsplan per grupp. Och sen återsamlas vi här innan vi startar någon server. Verkställ. Ja. Vi ser riktigt rött. Där är väl Lasse. Ja, nu har det varit många i Viktor Rödhet här. Ja. Men Lasse, det här med BK90 rasar väl ihop med 4 meter i sekunden och vi kommer aldrig att få dem. Nej, just det. Också för mycket. I sekunden, då hamnar de ju minst 100 meter fel, alltså, när vi väl. Det får bli ett gammalt hederligt. Är de vindkänsliga alltså? Ja, alltså DCS fungerar inte. Men jag brukar säga att man ska inte ha vind i uppdragen, för att DCS, alltså navigeringssystemet i AIS:en i DCS fungerar dåligt med. Och alltså BK90 håller ju inte upp för vind. De hamnar i lä rejält. Det är vår erfarenhet bara liksom. Vi kan ju... Går de inte till sin lång latitudpunkt då? Nej, men sen så faller de ju, fäller de på 60 meter så att säga, så blåser de i le. Blåser det iväg? Blåser det iväg. Det har vi varit med om många gånger när vi har. Okej. Ja, nej, det visste jag. Men vi kan gå med det i och för sig. Det var ju min tanke att vi skulle gå med en rote. Vi har ju, det är liksom så kommer vi går mot att första roten går mot ena plattan, andra roten mot andra plattan, och vi har BK90 då. Då täcker vi ju dem. Annars. Ja, just det. Men då kan vi ju inte gå med hans brytpunkter, för då måste vi lägga egna målpunkter som vi lägger. Mm. Lägger på rätt ställe så att säga. Lasse och jag har ju ena plattan och så fäller vi en bredd och en lång. Eller en bredd och en kompakt då på varje ställe, så behöver vi täcka upp dem ganska väl. Vilken platta har ni? Är det norra eller västra? Eller? Ja, det kan vi ju se när vi får vi se när vi kommer så långt. Men det är ju två, det är ju en platta i Batumi, är det en platta mitt på fältet.
Låt säga vi går i en vänstergruppering, så att säga, går trean och fyran på den plattan och så går ettan och tvåan på den norra den plattan upp vid tornet. Så då täcker vi bägge. Men sen är vi en, två, tre. Nu är vi fem, va? Ja. Okej. Ja, jag är med som längst bak, tänkte jag. Ja. Menar du att vi ska gå två rotar på en bas? Ja, normalt sett så opererar vi en grupp, ja. Ja. Men det är om vi ska operera en treger på en roter eller någonting. Ja, det får vi väl göra. Alla ska blir... få vara med, så då blir det en tregrupp och en tvågrupp. Ja, eller det blir det. Ja. Vi får hänga på en femma ute på flanken här helt enkelt. Men ska vi gå med BK90 tycker ni? Ska vi? Annars så är ju raketer med långa skjutavståndet som... Ja, vi testar BK90 och se hur. Vi kan gå med BK90 och se. Ja. När det gäller banan, är det bra att köra BK90 på den? Nej, den kan vi inte göra. Den får vi ta sen. Okej. Okay. Ja, vi kan inte ta bägge delarna. Vi måste ta flygplanen först. Då får vi gå tillbaka och ta banan sen. Ja, okej. Okay. Egentligen har vi inga vapen för en bana överhuvudtaget. Men i DCS fungerar ju bomberna. Ja. Framfällning mot en bana av erfarenhet. Det gör de ju inte i verkligheten. Men det ses. Jag vet, därför jag ville vi skulle ha två grupper ju. Ja, just, exakt. Den gula gruppen och anfalla. Vi skulle behöva en hel division, ja, för att göra jobbet. För sen kan ju någon av de grupperna gå övergå till spaningshörna längre fram. Du kan inte vara direkt, eller? Nej, men nu har vi inte det. Nej, han gick inte med på det, chefen. Men det här kräver lite jobb när vi väl kommer in i flygplanen, ja, där, så att säga, att vi lägger var sina brytpunkter. Ja. Ska ettan ha rak och tvåan brett då? Eller, ja, just det. Ettan rak och tvåan wide. Ja, ettan bryr sig inte om. Då får man ju kompakt, så att säga. Och så har det 9, ja, det är 922 tror jag på wide. Ja, det är det. 922. Okej. Men sen behöver vi ju också fixa navigering. Ja, vi kan inte gå. Vi måste nästan... Vi måste ju gå över land alltså. Ja, vi måste gå över land för att navsystemet ska hänga med. Jajamensan. Så vi får lägga navigering och gå igenom den där Kalixlinjen, han kallar det där uppe. På så lågt. Och då får vi se till att ha stridsfart, tror jag. Mach 09. Ja. Och så gå så lågt vi vågar helt enkelt. För att ta sig igenom den. Men sen vet jag inte, han sa något om F10-kartan, men det går väl att jobba på F10. Vi måste ju lägga brytpunkter. Ja, det måste vi kunna göra på den. Det måste vi kunna göra. Det här blir inte lätt. Det alltså. Är väl så att vi inte kan se jakt och sånt på F10-kartan. Ja, just det. Det är det vi inte kan. Nej, men vi ser alla punkterna, ser vi. Ja. Ja, vi kan i alla fall se marken. Ja, ja, just det. Men ska vi göra så grupperingsmässigt att vi går... Och så jag är etta och Lasse är tvåa och går till höger om mig. Och sen vem är trea i gruppen? Det är Gallo. Gallo. Och då lägger du det till vänster och så hänger vi på Uno och så. Och Lars där i vänster flank. Så går Lasse och jag mot den norra plattan och ni går mot den mitt på fältet. Ja, okej. Okay. Och efter anfall så bryter ni åt vänster och vi åt höger och så... Då kan vi ju gå ut över havet och runda, ja, den där linjen. Så får vi väl gå hem i två grupper om vi inte hittar varandra. Det spelar väl ingen roll. Utan... Enskilda hem. Ja, ja, just det. En rot och en tregrupp. Att vi går en rot och tregrupp hem. Så vi behöver inte samla ihop oss. Lasse och jag får en ganska lång sväng så vi kommer efter en bit. Det är ganska långt också på närmare. Vilken bas är närmare? Det är väl 90-13 då? Ja, just det. Den som jakten hade, det är ju Kobelett eller nej. Ja, den ligger lite mer norrut. Jag tänkte om man kan ta den som landningsbas, men... Ja, det skulle vi kunna slippa gå ända ner. Ja, och till och med slänga in någon på trollet. Men vi får se. Ja, det heter Skellefteå heter den, ja.
Ja, jag följer det och kallar om det. Man är van vid kartan. Det blir så jävla besvärligt annars. Alltså. Men sen måste vi kika också på fällhöjden då. Om vi kan använda. Ja, vad är det för? Det är ganska platt. Men jag vet, det finns några höjder in. Så vi kanske måste använda 400 meter. Men det får vi se. Ja. Och sen måltrycket tror jag är så sett lika. Jag kollade lite lätt här och det är ingen större skillnad faktiskt på Batumi och Sokomi vad gäller tryck eller på höjd över havet. Fick du någon QF-Erik då? Nej. Har du det där? Nej. Nej. Jag har bara QF-Erik 926. Nej, jag vet inte om man menar, för jag frågar. Han sa att det var Kön Helge 926. Ja, men det var nog han hade dratt en meta där. Men om man tittar på, vad heter den? K. Alltså den vi har i kärran, va? Med de olika brytpunkterna. Där står ju, det är QF Erik. Ja. Ja, just det. Ja, det löser. Det är inga större frågor om. Det får vi. Nej, möjligt. Eller bara hålla upp fötterna. Ja, så. Den går ju på 60 meter radarhöjd på slutet, så att den sköter sig själv. Det är just innan det, att inte den går i backen. Det var de fällhöjder det handlar om ett tema, så att, ja. att vi klarar höjderna på vägen in. Sen tycker jag att vi lastar, alltså vi går ju med fulla tankar, men alltså det är bättre att ladda med 70% soppa och slippa de där sista 20% i X-tanken. Det är så korta företag. Så att det är ingen kul att komma in och landa med 80-90% soppa. Ja, just det. Det är så jävla. Det räcker med 70%. Det är att ladda med 70, då får vi inre bränsle. Hänger vi på 4 kapp eller sådana här? Eller... Ja, häng på 2 du, tycker jag. Och så på sidewinder längst ut. Och... Den blir tung som satan med 4. Är vi har motmedel med oss då också? Ska vi försöka hänga på? Vi får kanske lita på. Så kan vi ha motmedel också. Mm. Ska vi gå med kapsel? Störkapsel. Ska vi gå direkt in eller ska vi vänta på att blöja upp, rensa upp? Ja, det är samordningen, det tänkte jag också på. Den skulle egentligen behöva tidsmässigt samordnas. Men de står ju norr om oss, så jag gissar att de kommer iväg för oss. Ja. De ska sluta alltså. Innan vi åker. De skulle helst. Ja. Vi kan gå och sätta oss på mässen och ta en fika. Så ringer väl, älgar ringer väl till oss och säger att de har slagit ut jakten. Det blir inte lätt, men... Vi hoppar upp där uppe, får vi se dem. Okej. Okay. Åresalm igen. Ja, här var det ett liv och ett kiv. Ja, fest hela dagen. Gav upp rätt när du sa att 31 och 25 var aktiva banor på Umeå och Skellefteå. Hänger de bara upp, Lars? Jag vet inte hur fasen jag ska se. Var är ni någonstans? I ordershållen. Det är jobbet. Jag får ingen ordning på det här. Vänta, ska vi se. Jag hoppar upp så länge. Ja. Har ni några frågor nu? Jag har tappat min penna. Oj. Jag hittar den nu. Så bra. Bra. Tackar någon assistans därifrån gul? Eller har ni plan att slå ut allting? Eller behöver ni ja, vi kommer ju eftersom vi bara är vi är 5 då, men vi går ju då mot Batumi, vad det nu heter, den första basen. Med BK90 första anfallet mot plattorna, och sen får vi gå hem och ladda om. Och så får vi gå mot bansystemet andra gången. Ska vi se, var det mot B1-an eller? Ja, det är B1-an. Ja, just det, är Sokomi. Och sen B2-an då? Ja, den får vi se om vi hinner med då. För då, det blir ju tredje anfallet i så fall.
Men ska vi är ju tre i gul, ska vi gå med första vändan med någon last? Ja, det vi skulle ha egentligen är ju en hel division med alltså två grupper. Första gruppen går BK90 mot plattorna och flygplanen då så att säga, och andra gruppen går mot bansystemet. Men ska vi ta bansystemet då? Ja, det tycker jag vore vettigt. Alltså, det var ungefär det Lasse sa förut. Att, ja, okay. Att vi har ju inte behov av fyra spanare i det här läget, utan vi har ju behov av två, en hel division attack. Så att säga, det är det. Men då gör vi så att då hänger vi på Hydrags och så slår vi ut banor och taxibanor. Ja. Ja. Ja, exakt. Då är vi första vändan och sen så andra vändan så går ni mot B2 då, så gör vi samma sak, eller? Just det. Ja. Och då startmässigt där, då kan vi göra så att ni, eran grupp bara startar och ligger, släpar med 1000 meter så att, eller någonting, så att våra bomber eller våra BK90 har hunnit brisera innan ni går in, eftersom annars så hamnar ni rätt i ja. Serven så att säga. Så tar vi ett spaningsfoto när vi vänder hem sen. Det får ni fixa. Ja, det kan ni göra. Ta med handkamera. Ja, så kan vi göra. Ja, just det. Bra. Och ni kommer ju då ligga 5 minuter efter Blå Division som då ska binda jakten. Och ni hör ju på kanal 2 vad som händer. Ja. Så ni kan anpassa efter det så ni får lite skydd innan ni kommer in. De kommer operera i två rotar. Men sen, ja. Men sen måste vi ju göra en navigering också. Vi kan inte gå över hav om vi ska fälla BK90. För då går inte navsystemet, speciellt inte med 4 meter i vind. Alltså. Så vi måste ju bygga en navigering in över land och gå igenom Kalixlinjen med Mach 09 och så lågt vi vågar. Mm. Hade vi tänkt oss. Ja. Så det tar det lite tag innan vi kommer i luften. Ja, men då löser det sig med tidsskillnad. Ja, det kommer att lösa sig. Hopp. Något mer? Då packar sam, då kan vi väl ta och starta servern, så tar vi och sätter igång spelet. Den är pausad nu, ska jag släppa den nu då? Eller? Ja, vi kan ju logga in på den så kan du ju vänta en minut eller två tills vi har loggat in i alla fall. Ja. Så att vi går över till respektive grupper i Discorden och sen så går vi in på servern och så kan vi släppa den sen så det rullar igång. Okej. Ha så kul. Ja, Steven ska väl inte vara med oss? Nej, jag har hoppat i fel. Hoppat i fel tunna. Ja, nu är vi nog rätt. Vad ska vi ligga på för kanal när vi är ute och kör? På tvåan. På tvåan, okej. Jaha, så har vi den här på minustecknet, det är 121,45. 21,45 där uppe, ja. Och jag ska ha en meter. Då ska vi se rödhet 11. Men du, man ska heta något annat också. Fan. Ja. Ja, det är besvärligt. Du, när du har tagit min maskin. Ja, jag tog ju den bakom min roterchef ju. Ja, men jag ska ha Victor 14. Uno. Ja. Mm. Du ska. Uno, du ska ha röd 5, Victor 21. Victor 11. Vad är det här med att skriva om alla möjliga? Ja, det är kul. Men då måste man ju hoppa ut igen här, va? Ja. Men du... Ja, du får skriva om. Du får... Ja, då får ni vara med då.
Och så skriver man fel när man väl kommer in där. Vi har röd 5, Viktor Sveter, Uno. Jo, jag vet det, men jag kan inte skriva här. Utan jag måste. Nej, du får... Hej då! Hej då! Välkommen tillbaka. Viktor 11. Där. Nu, äntligen. Jag måste tycka jag inte ens var jag är någonstans. Varför kommer jag inte ur det här då? Ja, ska vi börja med att... Vi ska göra lite checklista kanske när vi börjar med jobbet. Ja. Men... Nu är det väl så att... Ja, just det. Vad sa de? Skulle de starta om servern eller kan man hoppa in nu? Vi kan hoppa in, vad jag förstod det. Ja, okej. Jag fattade också att du skulle hoppa in nu. Jag har lite fastnat till det för mig här, vet du. Varför är jag inte livserver, yes. Hur i hela friden ska vi lösa det här? Jag sitter med F10-kartan här nu. Ja. Copy. Ska vi se på... Så kommer här, du två bara där. Ground power is now on. Ska vi se. Nej, hur rata var det? Så kommer jag. Ja, just det. Om så att Lasse... På... Alltså... Det... Det är nästan bättre att börja kanske med starten. Om man skulle gå ungefär över Senacker där. Rätt upp, tror du det? Det är ju en bra bit ändå nu. Jag vet inte om alltså det räcker 70% bränsle till det. Ja, vi har ju 100%. Det var för att slippa. Annars har vi 120, 124. Ja. Ja, jag skulle nästan åka rakt norrut nästan då, eller åka förbi Senacker nordlig kurs och sen svänga in då. Man ska undvika linjen eller göra ett... Vi kanske ska gå fullt, vi kanske ska ta full extank också för att kunna gå med. Men alltså gå rätt över Senacker och därifrån borde vi kunna gå rakt in mot målet tycker jag. Då kommer vi lite grann ut över kusten ett kort tag. Men det kan... där, ja. Det kan vi inte spela någon roll, va? Absolut. Eller ska vi gå Senacker Puttila? För att hålla sig över landet. Ja, nästan Senacker Puttila. Senacker Puttila. Då har B1 på Senacker. Jag lägger ut lite punkter. Ja. Behöver inte vi göra någonting? Ja, vi laddar den här sen. B1 ligger där. Och sen så har vi Puttila. Till att lägger vi B. Vi ska egentligen... Ah, skitsamma. Vi ska egentligen ha den där. Ska vara vettig. B2. Och så går vi rakt in. Men då får vi alltså ta... Egna punkter. Då får vi ta egna punkter. Ja. Hur löser vi det? Jag lägger in M3. Ja. Ska vi ta, vi sa norra platta sa vi va? Ja, ja, det är bra. Jag tänkte om vi fäller på 02 lite wide så täcker vi kanske alltihopa runt där. Vad tror du? Vad fäller på? 02, positionen 02 på plattan. Jaha, långt där menar du? Jag tittar på 05 ja, men ja. 05, där då. 05. Och sen de andra tar noll. Men då skulle du egentligen fälla, du och jag skulle egentligen fälla bredd bägge två alltså. Ja. Då är ni hur de står. En fråga här nu. Nu har de ju gjort en sticka med B1, B2 och så vidare. Ja. Och sånt där. Trasslar inte vi till det nu? Måste vi inte lägga in lång och latitud och så lägga en B5 och en B6 och B7 istället? Ja, men alltså vi har... Vi kan ju inte använda deras B1 som målpunkt för oss så att säga. Vi måste ju, eftersom vi går med BK90, då lägger vi hela skiten i deras. Nej, men det är det jag menar, att vi blandar ihop deras B1 med de B1 nummer du gör nu va? Gör vi egna B1 nummer där så overrider väl den va? Ja, vi går in på Stellans sticka. Eller ens om vi kan göra det, för vi måste ju ha olika punkter med... Uno, ni måste ju ha en egen punkt här nere över eran platta.
Jo, men det förstår jag också. Det är väl därför vi måste plocka ut den i lång latitud och kalla den 5, 6 eller 7. Och göra det till en målpunkt. Ja, du kan kalla den vad du vill. Varför inte B1 och B2 eller vad då? Nej, jag trodde att det är de som ligger där redan så att säga. Ja, det är det i och för sig. Men när vi sen landar så kan vi ju ladda om den. Då tar man ut kartrisen, stoppar in den igen och så laddar man 90-99. Då får vi ju hans punkter. Ja, jag bara säger vad jag ska göra för någonting så ska jag göra det, försöka göra det. Och alltså om vi går, var det en får ta, vi tar, det enklaste är egentligen lägga lång och latt över Senaki och så över Puttila. Och sen så tar ni egna, räknar ut egna punkter. Förslaget är ju att andra gruppen, att ni kan ju ta inom gruppen två olika punkter. Jag tänkte om Lasse, om jag till exempel tar 02an och Lasse du tar 05an. Ja, just det. Absolut. Så, och så fäller vi helt. Ja. Du lägger fäller brett och jag fäller kompakt där uppe. Ja, just det. Det måste ju kunna gå. Jag kan inte se att vi kan styra det på något annat sätt. Nej. Alltså. Är du med på andra gruppen där, eller andra? Vilken, alltså är det mellersta platten vi ska gå på? Den ja, just det, den som är ute på fältet så att säga, för det brukar det stå en jävla massa bråte. Ja. Och förslaget är ju att eftersom ni ska göra undan men över åt vänster, att andra roten så tar en punkt i västra delen på den plattan och den som leder, vilket den nu är under, tar en punkt något till höger på plattan. För att få lite spridning på era och så lägger ni bredd fällning. Men kan jag inte bara sätta alltså tre punkter och kalla dem 1, 6, 7, 8? Eller blir det... Jo, det kan du om du vill. Och så får ni ladda din stav i så fall. Ja. Det är det. Ja, det var ju det här med overrida andra punkter. Eller också kan vi göra så här. Jag har tagit ut en lång latitud för den här plattan. Va? Ja. Och då kan vi flyga dit. Och då kan vi flyga dit så lite som vi vill egentligen. Vi har ju kartan att flyga efter, va. Vi kommer säkert tappa er efter start, så då får ni flyga åt ett och då är vi efter. Men då får ni alla era bekoniter på samma ställe. Ja, vi får den på den plattan som vi vill ha det. Ja, fast han centrerat då. Jag menar på att vi skulle sprida ut er. Att ni tar två olika punkter på plattan så att säga för att... Nej, det tror jag räcker. Jag tror vi slår ut det mesta. Sen kan man ju slå in olika nummer då på långt och smalt och brett och så vidare och sånt. Men jag tror inte vi klarar det, men det tar för lång tid helt enkelt. Ja, det är bara 9-22. Ja, brett bör ni ju fälla. Men vad, Gallo, du är rotechef. Vad säger du för någonting? Jag sitter och tänker. Jag kommer inte fram till någonting. Alltså det blir problem när man krockar med alltså, olika stickorna. Om jag skulle göra egen. Nej, men alltså, jag på det viset då att du slår in den här positionen för den midplastan. Det är den som längst i väster, va? Mitt i koordinaterna. Den. Ja, koordinaterna. Och så lägg den på B6 eller vad fan som helst. Så startar vi och så flyger vi över land en bit. Om vi nu är med Stellan och de andra. Och är vi inte det så bara navigerar du karta och kompass som vi gjorde en gång. Och så plötsligt så slår du in B7 då, och så går vi rakt emot och fäller det. Är inte det enklast? Menar du att vi laddar stickar som vi får i spelet? Nej, vi skiter. Ja, det kan vi göra. Då ska vi skita i den. Nej, laddar du stickan för vi ska ju hem också, va, så att säga. Va? Ja. Men vi bara lägger in en extra punkt som heter B7, va? Jag laddar den stickan och så står jag in egna koordinator och så samtidigt så lägger jag ut brytpunkter som ni laddar. Ja. Så har ni mål, så att säga. Eller blir det för mycket nu? Alltså, jag vet inte. Om jag ledde det hela så skulle jag nog bara flyga rakt norrut från där vi är, va? Och sen flyga 340-350 grader och sen skulle jag slå in
den som blir då M7 och går mot målet så att säga. Va? Vi är fan i resten liksom. Va? Men då är vi ju inte med Stellan och Lars-Erik här så att säga. Ja. Men det är vi kanske inte ändå. Ja, men vi kan ju gå i två. En rote plus en tregrupp. Det ja. Måste vi kunna göra. Ja, visst. Tycker jag. Men jag blir inte klok på det här med målen. Jag tror ni får hjälpa mig. Ja. Då hoppar vi i kärran då. Ja. Men jag gjorde så här att jag tyckte 90-99 tyckte jag. Jag hänger med Stellan. Och sen tog jag in mitt mål på B6 som jag döpte om till M6. Ja, just det. Det kan man göra. Då får jag ett mål där. Mm. Vi ska se lite vad jag har. Så om du, Gallo, lägger in ditt mål på B6. Så vi kommer i alla fall köra ihop sen när vi åker iväg sen. Och så tar du och lägger in, skriver 91-4 och 92-2 på takt in. Har du fällt BK90 någon gång? Ja. Men alltså det jag tänker på är att vi kan inte gå på samma mål allihopa. Nej, du måste väljer ha, lite på, tre separata mål. Ja, du går in på bilden på F10. Ja, jag kollar in på B1. Och så väljer du punkt. Och där lägger du på B6. Det är det jag menar. Så ska jag lägga ut tre stycken punkter. Nej, och så tar vi bryta och säga tornet öppet dag. För ATC. Stellan. Ja. Tornet är bemannat. Okej. Okay. Sen gäller... Har du kikat något på vilka höjder vi kan fälla på, Lasse? Det är ju ganska... Vi fäller på 9 kilometer, för det är ganska flakt. Ja, det är ganska flakt, så jag tror vi kan vi köra. Vi har en höjd, men den är 25 meter. Ja, så vi kan köra 91-2 kan vi köra, 200 meter kanske. Ja, jag tycker det också, 200 meter. Är det något fel på servern? För när jag går in här i flygplanet så skakar det. Hela flygplanet. Ja, mitt skakar också. Jag har ingen aning vad det beror på. Det. Jag tror att det beror på om du står med huven öppen. Okej, att då stänger vi den. Det är minusgrader och att gubben skakar så att säga utav kyla. Ja. Jag tror. Alltså det här är det är tillämpade piloter alltså va. Kan du flyga med 4 burkar sällan? Va? Kan du flyga med 4 burkar eller vill du flyga med 2 burkar? Jag brukar bara flyga med 2 burkar. Ja. Men jag flyger med 2 burkar och stör sällan i gång. Ja, just det. Nu ska vi se vad fan det är. Du kan flyga med 4 så kan du... Nu var det ett tag sedan jag fällde den här jävla... Vad ligger fan autogrand? Ja, det är kan vanliga. Där ligger de, ja. Autogrand. Den tar jag. Sen sa jag att vi fyller tanken trots allt. Och så tar vi väl... Ja, jag lägger också... Ja, vi lär ju inte behöva bremser, vi kan ha en störpodden. Men då drar det snett tyvärr. Ja, nu är det inte så mycket gjort. Jamen, 22A. Ja, jag tar i alla fall och ser hur det går. Ja, jag tar en fackla på andra sidan för att kompensera vikten. Så. Så man skulle behöva en ordersal rent fysiskt där man sitter i och visar och gör sånt här. Ja. Det är det. När det blir komplicerade grejer. Alltså. Nu ska vi se om jag har inte jag. Jo. Ska se om jag har radion igång här. Där har jag. B6. Det är ju otroligt vad det ska jäklas. Alltså. Det här bara att få fram... Ge mig ground power, fungerar inte det
kommandot jag har? Har ni något sånt här konstigt kommando för att få... Ja, allt är... Jag vet inte om du... kommando. Jag trycker fram den här menyn. Och så grankrog. Ja, men det tar jag fram. Jag har haft allt det här på en tangent som jag får fram menyn där. Ja. Fungerar inte. Jag vet inte vad det är. Fungerar inte menyn? Nej. Det vet inte jag vad koden är, för den har jag på en knapp nämligen. Ja, precis vad jag har också. FR24 Push to Talk, det är den. FR24 Push to Talk. Ja. Den har när du snackar med meken. Ja, men det har jag haft en där jag kan göra allt här. Sätt ground power, sätt det ena än det andra här uppe liksom. Va? Det... Ja, jag fattar inte. Ja, du, då får vi gå i flank höger in i anfallet du och jag, Lasse, då. Ja. Nej, vad fan, nu tänker jag fel. Flank. Vilken har du? La du 02an? Nej, jag tog 05an. Du ska ta 02an, sa du. Jag ska ta 02an. Sa jag det? Jag har nämligen tagit 5. Vänta inte. Om då kan vi skicka bägge, det är ju lika bra. Det är ju... Ja, men jag kan... Ja, det är snart gjort. Det var bara jag som... Och ska vi säga då tillbaka där så... Kanal Adam, det är 42.50, ja. Och tvåan är 264, just det. Har du sett hur någon du trycker på kanal 2 på knappsats och du får 2? Nej, jag har inte det. Det är någonting som har hänt i den här apparaten. Men det finns något som heter Communications Menu. Ja, det är den. Den hittar jag här nu. Här. Och då add, och det har jag alltid haft den pinnen där och så. Och okej. Okay. Och nu har jag Communication. Det är otroligt att grejer ska jäklas på det här viset. Ground crew electrical power on. Tack. Thank you very much. Hur är det med min rotersjö Gallo här? Har du laddat eller? Ja, vet ni var det ska släppa nu? Vad sa du? Vet ni alltså var på B1 ni ska släppa bomber? Eller B1? Har du laddat vapnen alltså? Ja, jag har laddat vapnen. Ja, men vi måste veta målen alltså. Vi fäller på 05 och Stellan fäller på 02. Och ni fäller där nere på den södra plattan. Ja. Den östra, västra plattan. Vill du ha en position som jag har lagt in här, Gallo? Östra plattan? Alltså 23, 22, 21. Västra plattan. Den är långa plattan som ligger mellan taxibanan och huvudbanan. Ja, det är till söder om de stora. Ja, det är där jag har haft. Ja, perfekt. 42-52-05. Får jag prata? Ja. Så ska vi reda ut det hela. Ja, du är ju chef. Den långa alltså plattan. Om vi delar in den i tre delar. Och vi är ju tre stycken nu i den andra rutan. Ja, skit i det. Det är överkurs. Vi skäller alla mitt i plattan. Det räcker till med alla de här som sprutar ut. Okej då. Då får ni sätta egna mål. Då ju. Nej, men den här, eller ladda min sticka då. Jag har satt ut tre stycken punkter där. M6, M7, ja, M8. Då får du hjälpa mig att ladda sticka då. För det kan jag inte. Eller är du på gång med motorstart eller? Ja, ska vi dra med första roten? Ja, det kan vi göra. Okej, då startar vi lite motor. Okej, Gallo, nu får du leda mig hur jag ska plocka fram dina punkter här då. Då får jag fram första här. Nästa. Det var våran jakt för... Det var vårat jaktförsvar som är nedskjutit i. Ja. Det blir bra. Det är
våra flygplan är skjutna, då kan vi inte flyga ju. Nej, jag skulle gissa. Det är väl bara dem. Ja. Gallo, jag hittar inte någon sticka på det. Det ska ju vara 56 cartridge. Och nu scrollar ner på cartridge. Ja. Ja, jag har data cartridge selected, no mission editor. Finns ingenting där. Har du scrollat ner på den? Ja. Innan det så har jag en massa reference point och så vidare. Kan jag ge dig koordinator cells? Ja, det är klart du kan göra det. Stämmer. Lasse, är du redo för taxi? Jag har börjat rulla lite. Ja, jag ser var du är någonstans där. Till vänster. Ja, så tänkte jag, vi går över på kanal Adam och pratar med tornet. Är du bakom eller? Ja, jag är på väg ut mot taxi. Ja, kontakt med dig. Ja. Okej. Okay. Kom igen, Gallo, med lång latitud. Ska vi göra så en 42, vi... 51, 56. Ja. 41, 07, 11. Ja, very close to mine. Det är alltså där vi ska fälla bomben, så att säga. Ja. Fint. Då taxar vi efter. Ja, det första blir ett tag innan jag är klar här. Okej. Okay. Ja, jag är klar. Full gas. Oj, jävlar, vänta. Jag har ju glömt, jag har tagit ur mina flotta. Jo, nu. Full gas. Jag har flugit utan. 3, 2, 1. Jag flög utan de där detenterna förut. Ja, okej. Okay. Jag har fall satt igång, så jag har fall motverkan igång på kapseln. Åh, den fick jag namnsyst också. Varför det då? Shit. Fick du det också? Nej. Helvete med. Så kan det vara. Lars, har du också ett mål? Jag har tagit in en sticka här och... ja, jag vet inte om jag har tredje brytpunkter och jag tycker datum och tid stämmer. Och sen har jag fått in brytpunkterna på BK1. Den ligger på BK6 så då. Ja, det finns. Brytpunkt 8. Har du redan? Jag tar och breddar lite ställen så. Ja, jag har 15,5 mil. Okej. Jag är klar. Okej. Okay. Läser du redo? Jag är klart klar, ja. Tornet.
Klart. Victor 15, klart att starta bana 31. Taxa Oxlow. Victor 15. Om vart tog med Victor 11 vill lämna sin strid. Då tar vi och taxar. Victor, det är kanal 2, kanal 2. Bana 31 då. Ja. Okay. Yes. Jag ser förbi där och tittar med omkring. Dash och startar trea, va? Blir det? Ja. Vilken sida ska det vara på? Trean klar. Det ska få flote mig köttvis samma kan. Trean klar. Yes. Då tar vi bromsar på 100%. EBK 3, zon 3. 3 2 1 släpp. Någon som hoppar framför oss, Stellan, tror inte det är någonstans till vänster där. Okej. Ja, de ligger ut vid kusten där. Ja. Jag tittar här, jag ser ingenting på min sida och jag ser ingenting bakom där heller. Okej. Vi håller oss på lågan, får vi se vad som händer. Ja. Jag går upp mot Senaki Korsi och svänger ja. Sidan. Ja, motverkan har sökning klockan 9 ibland. Stellan, du har ryggen fri. Går upp på 3-3-0. Ja. Tag så får vi se. Ni hänger med Uno och Lash. Ja, jag ser det i alla fall. Ja, det är bra.
ska vi gå över på någon kanal eller hur? Ja, ah, just det, kanal 2 då. Kanal 2. Roten Victor 11, ett flygföretag ner klockan 6000 meter. Roten Victor 15 anmälan. Victor 43, fientligt flyg, ner bakom dig, söker skottläge 3 kilometer. Ställer, jag måste lägga om en punkt där, jag har missat det, så jag lägger mig på höjdhållning här, så lägger jag en ny punkt. Okej. Okay. Jag går rakt fram till du är färdig med det, och så svänger vi upp mot målet. Victor 42, Victor 42, bryt vänster eller höger, du har en mitt 21 bakom. Victor 42. Bryt. Han är mycket nära, bryt. Kanske går in mer mot land, ja. Hur går det med röd 2? Börjar det bli klar? Jag är klar. Okej, då svänger jag upp. Vi går mitt emellan den här rökplymen här borta. Okej. Och... jag tar zon 2 i axeln. Ja. Jag läser 9 mil kvar till mål. Flygplan klockan 11. Klockan 11. Ja, 1.12 och 1.11. Två stycken klockan 12. Ingen kontakt. Över. Tre stycken. Kan vara helikopter. Klockan 11. Klockan 10 nu. Är det vårt mål där? Robot. Där borta? Ja, robotar kom, fast kanske inte mot oss. Ellen, har du avstånd 8 till målet ungefär nu? Ja, 8. Och jag svänger rätt på mitt mål nu. Ja, bra. Jag svänger på en Victor 15. Jag tror vi går så lågt vi vågar det, för det... Jag går ner till 100%. Jag ligger med zon 2 tills vidare, hela vägen in. Ja. Jag har mot med det här, men nu försvann radarn. Jag har ingenting som låser på oss nu. Nej, jag har inget motverkan. Det är väl Kalle? Bertil Kalle. Bertil Kalle, va? Ja. Ja. Ja, jag har motverkan. Går den ner. Ja, vi kör så. Jag har 3 gruppen, Victor 72. Gul 1. Ja, väldigt snart. Vi kan inte göra så mycket. Följ strandlinjen uppåt. Två MiG-21 som försöker skjuta ner Victor 42. I höjd med Luleälven strax. Ja, det är uppfattat att vi går över första luften. Jag går något till vänster där hemma. Jag håller en höjd av cirka 700 meter på kurvan. Lite höger sen ni anfaller på den. Mm. Ja. Då tar vi oss in mot målet. Ja. 15, 42. Jag går till den synliga klappen. Sätt till precis innan du fäller, för jag har något navigat. Börja, välkommen. Okej. Ja, det har tydligen jag också. Mitt mål gick ner i söder.
Ja, mitt mål är 160. Jag fick också mål 160, sen var tvungen att lägga om det igen och då stämde det. Men Stellan, ditt mål ligger väl något mer till vänster sen, gör det? Ja, men det gör jag. Bra. Men jag har navsyst från start, så att, men vi får se. Ja. Jag har kurs mot målet. Ja, tre gruppen med Victor 72. 297 ungefär. Ja. Jag har lite 295. Det såg ut som att vi förlorade. Jag flygplan klockan 12. Just, så det kan gå 360 grader avstånd, cirka 20 kilometer. Jag har 38 nu. Vad sa du? Vi får väcka kartan med en annan fel, får vi se om det fungerar. Vi måste ju bli av med de här jävla tiderna. Då föreslår jag att ni går på kurs. Jag har 30 klockan 12. Söker er upp i höjd med Kalix, söder om Kalix, och går mot målet där. Här följer vi våran färdplan. Och röd 1 har avstånd 30 nu. Ja, avstånd 31 av det. Ja, vi fortsätter. Vi struntar i det målet klockan 12 för sent. Ja. Det verkar inte gå på oss. Nej. Victor 72, Victor 78, kontakt rakt fram klockan 12. Jag uppfattade också viss på den till den fientliga utgången. Ingen aning, det var en prick. Sunt var. Från vägen allt framför fientliga. Ja, den är fientlig så det är kontakt utvikling. Jag tar fort. Roten Victor 46, är ni med på frekvensen? Det här navsystemet ligger helt... Stämmer det verkligen? Sur 24. Loft alltså. Ja, det här är helt ett helskottare. Samma för mig också. Det är helt det är fel. Ja. Ja, man har gjort det helt fel. Jag gjorde om med B1 till M1. Målet går på 300 och sikta in. Fart 400. Det här går inte med så mycket vind. Går det riktigt 60, ja. Det funkar aldrig. Jag trycker B1 istället då. Fritt. Tryck på klockan 12. Och tre gruppen Victor 72, pass på nu för att ni snart att ni har mergat med en rota av Victor 46 och 4 till höger. Ja, det här är ju... Har du någon... Jag har fattat att det är mycket fientligt flyg här omkring. Inom min räckvidd enbart 2 fientliga flygplan. En Su-24, en MiG-21. Det är väl egentligen lika bra dumt. Men vi kan gå ut. Vänliga i området. Det är lika att gå hem, ja. Så identifiera noga innan det skjuter. Ja. Jag har flygplan klockan 12 över och under okay. Långt i horisont. Så kommer jag i 90.09, man kan ju testa lägga in 90.09 någon får se. Jag lägger in, jag går mot B1 här ifall det pekar någonstans där. Så jag, vi flög för B1, MiG 6. Ja, det är skönt. Jag slänger mot B1 där och fäller i alla fall där. Jag gör två saker och fäller. Yes, säg till mig. Jag gjorde en... Jag gjorde en... Bränsning och sen går jag in och... Ja, jag bränner jag 17. Ja, just det. Jag testar och rensar. Jag... Okej. Okay. Jag testar samma sak. Ja. Fyra, är du med? Fyra, är du med? Jag fäller mina i alla fall här. Jag blev beskjuten. Jag har ingen elektronik alls. Så jag kan inte flyga. Okej. Okay. Jag svängde innanför det. Jag vet inte om det är MiG-21 är här. Ja. Så ska jag ta den jäveln. Nej, det var en Viggen. Det får jag inte ta. Oj. Det får bli enskild hemgång då alltså. Ja. Ja. Då
Vargen från Viktor Röd 3, kan du se oss? Det skulle ju vara kanal 2 ledning. Ja. Viktor 14 går mot ja, jag går mot jag har ett mål. Jag har Vigge precis bakom mig. Ja, jag mötte Vigge. Aj, fan. Jag kan inte ha skjutit på mig här ju. Äsch. Ja. Jag hoppar ut. Kliver av. Nej, det går inte att ha en massa vind in i de här företagen med BK90, för det funkar inte alltså. Nej, det går inte att ha en massa MiG-21 som skjuter framifrån heller. Nej, klart, jag är nedskjuten också. Så. Det blir liksom inget övningsutbyte av det. Alltså. Ska vi testa med loaddrags och sånt? Och bara gå in och gå visuellt. Lasse, har du klarat det eller? Hallå. Ja, jag tar och hoppar. Vad gör vi? Går vi tillbaka till ursprungsbasen nu eller? Ja, gör det om ni kan. Ja, alltså, tänkte jag. Ja, vi är väl nedskjutna hela gänget, jag vet inte. Elektroniskt ja. Menar jag. Elektroniskt. Ska vi gå dit? Ja, det är ingen större mening för vi får ju gå med. Alltså det går inte att gå med BK90 i alla fall. Får vi nog gå med raketer eller bomber? Ja, varför vi inte kunde gå med BK90, det var ju för att navsystemet inte fungerar. Nej, det tål inte den här vinden då. Men det vet vi sedan tidigare. Kan man inte flyga i 4 sekundmeter och navigera rätt? Nej, det kan du inte i DCS. Va? Det kan ju i verkligheten. Då navigerar du med 10 meters noggrannhet. Men vi flyger ju inte i verkligheten. Utan vi flyger i DCS. Va? Och det vet vi sedan tidigare att det är så. Så då får de som bygger de här fina... Ja, jag har sagt det tidigare. Man ska inte ha vind när man bygger de här grejerna. Skit i vinden. Ja, men det är bra. Så har du löst ett problem. Alltså. Men de lyssnar ju inte. Det är likadant med jakten, att ta bort den jävla jakten hela tiden så vi får något övningsutbyte utav attackflyget. Ja, det är. För det är ingen mening med att bli nedskjuten med den jävla gången. Alltså. Ja, det är jobbigt. Men Stellan, vad säger du? Ska vi göra ett till försök på något annat vapen? Ja, jag tycker vi går med raketer. Ja, vi kan ju gå med bomber. Ja. Ska vi gå? Ja, det ser inte ut att vara utslaget. Nej, det var väl ingen som släppte eller? Nej, det är nog ingen som har kommit fram. Ja, du blev nedskjuten precis när du släppte på Gallo. Ja. Jag släppte, men det var ju helt fel. Ja. Det var alldeles för nära. Vi gick med Lasse, då kom du. Scanfox. Hallå? Hallå? Inget svar där. Vi får gå på begravning. Vi får gå på begravning. Jag kan inte för jag ligger i vattnet. Ja, du får ju ställa upp för kompisarna. Får ställa upp för kompisarna. Är du som ska vara farnvakt? Ja, just det. Jag är ju för gammal. Ju. Ska vi se lite där. Så stänger vi den så slipper han frysa. Ja, vad ska vi ta nu? Sa du raket? Vad ska vi? Ska vi ta raketer eller bomber? Nu ska vi se nu. Jag tittade på Pomsam. Var inte de på väg in med bomber om? Nej, jo. Pomsam kommer in med bomber på. Men han har dykbomber, Pomsam. Ja. Då försöker de ta bort. Jag lever fortfarande. Jag skulle ta mig till Sunaki Kolke här. Ja, du lever. Ja, vi har ropat lite på det. Ja.
Till och med Lasch är med. Det är fantastiskt. Jag har bara 6% soppa så lär väl inte komma fram. Jag får se. Ja, du flyger i alla fall. Ja. Jag fällde Mikonit också. Viktor 11, någonstans där. Klart att taxa till bana 3. I trakten. Nu ska vi se, nu går high explosive men ingenting. Man ser ganska grön ut fortfarande. Ska vi fälla bomber med skärm eller vad blir det då? Det gjorde de nu. Ska vi försöka ta? Ja, men tanken. Så att Polsan tog banan då? Ska vi gå med raketer mot våra plattor igen får vi se då. Ja. Jag tror nästan det, vet jag. Raketer fulla. Blanda de där high explosive och vanliga hälften av varje. Det brukar funka. Nu ska vi se fulla raketer. Det är ångest fulla. Där. Där. Request rearming. Sätt i den. Copy. Nu ska vi väl kunna använda deras original cartridge här, bara ladda in den. Då skulle ju... Vilket möjligt. Se lite här, hur ser det ut. Ja, vi går väl mot B1 nu då, i deras original cartridge. Jag behöver lite hjälp här då. Hur gör jag då? För att få in... Ta och rensa min sticka. Och sätta i original, vi ska säga vilken är nu. Ja, det är... Du tar bort cartridgen bara. Och så sätter i den igen. Och så laddar 9099. Då får du originalet. Okej. Okay, jag tar bort den, ja. Den hoppar ju ut och in för fan. Ja, du tog nu ny plan, va? Ja. Då blir det, ja, just det. Då blir det automatiskt så. Och så 99. Reflowla in som vanligt. Varför har jag inte någon? Får man lägga 9 uppe på 1:an där också. Nej, har jag inte fått någon? Ja. Tackar. Ja, hur i hela friden gör vi det här då? Lash, du landar på Skellefteå, va? Nej, Lash är på väg. Ja, just det, Skellefteå. Ja. Jag landar strax Skellefteå med 0,5. Ja. Landar du där och laddar med ARAC och häng med sen till B1. Okej, tack. Fast jag tror du får resetta din stycke om du laddar det min. Ja, okej. Var är Lasse? Jag landar på Tenake, ja. Du är uppe på taxibanan. Du är på Senaki där. Jag verkar som att jag har blivit bekämpa för att jag inte blev på kartan. Men du syns inte på F10-kartan då? Har... Men jag har inga problem att landa här. Nej. Uno, säger du till när du är redo? Ja, vilken är målpunkten här då? B1. B1. Ja. Nu hoppar jag över till... Och nu står jag här på plattan och har slått in 9099 och B1. Och så lyser det navsystem gult här. Vad gör man då? Slå av till beräkna. Och sen när du ställer det på banan så... Vad sa du nu? Slå? Jag för mig att man sätter dig i beräkna. Du är väl i nav nu. Jag tar och laddar bomber. Ja, jag ska stå i beredskap. Beredskap, ja. Ja, precis. Det börjar jag med. Vi fäller bomber och så ska vi låna. Vad sa du sällan? Vi går med raketer upp här. Raket, okej. Från batomen. Jag är klar. Okej.
Men då, då går vi tre grupp upp då. Väl. Vi är tre här. Jag heter numera Viktor 24 som är tvåa till dig. För att Jaha, du har tagit. Jaha, okej, okay, du har. Vänta. För att jag är inte. Nej. Vi kämpar, vet du. Du står här, men du står nu på Tommy också nu, va? Nej, jag står hos dig där. Ja, du tog en ny kärra här. Ja, så bara en ny kärra, ser du. Jag ser det till vänster, tror jag. Då tycker jag vi gör då är vi en hel grupp. Ja. Då går vi, startar vi och så flyger vi som grupp rätt upp bara. Då kan vi hålla oss över havet, ju. Och så gör vi ett högeranfall bara. Ja. Sammanhållen grupp. Och då i anfallet där. Ja, det får vi se när vi tar. Vi vet ju inte riktigt. Och ska vi skjuta långt alltså? Nej, vi skjuter vanligt tycker jag. Okej. Okay. Ja. Men om ettan. Om jag och Lasse. Vi är i etta, två, tre, fyra. Om jag och Lasse tar den plattan vi hade tänkt. Och ni andra roten tar den plattan som ni hade tänkt. Fast ja. Vi skjuter raketen nu istället då. Vi tar den västra plattan, Gallo. Ja, så gör vi ett samordnat. Jag tar upp lite tidigt för våran del. Jag tar upp på 9 så har ni tid på er. För den ligger lite hit om den plattan. Det är inte så långt. Nej, det är bara några hundra meter. Jag ser bara tre kärror på plattan här. Och jag står bakom er. Jag taxar lite igenom. Vilket mål är det, B1 eller B2 jag anför på nu? B1. Okej, jag lägger 9 på B1 då. Där ser jag det istället. Okay. Jag taxar lite. Jag ställer mig vid. Ja, jag ser det istället. Är det 3 som taxar ut efter ställan där nu? Ja, jag Precis. Hänger på ställan ut där. Ja, det gör vi också. Och då ska Lasse ska in emellan där då. Ja. Då kommer jag här. Ja, just det. Kontakt. Samma Oj. Höjd. Analkontakt. Vad är det alltså? Där är det. Där ja. Så. Där kommer det alltså. Ja just det. Nu börjar det hända något. Ska vi låsa bromsarna också? Men konstigt att du försvann på kartan och ändå blev jag inte nedskjuten just nu. Nej, men det finns ju en sånt läge Lasse. När man får lätta skador försvinner man på en F10-karta. Men du kan fortsätta flyga. Jag har varit med om förut också. Jaha, vi har torn här fortfarande. Ja. Okej. Okay. Han håller av den då. Viktor 11 är klar. Ställ upp med 4 och Klarsson. Så är det. Trodde att han var rejäl. Jag var inte riktigt med i anfall. Ska ligga flank vänster eller flank höger? Flank vänster. Flank vänster, okej. Okay. Lång flank vänster. Ja. Vi gör ett höger ingång. Och vi tar den plattan vi hade tänkt och de andra tar den plattan de hade tänkt. Så blir det tillräckligt rörigt i luften, tror jag. Perfekt. Men det här med SRS, hör ni mig när jag sänder på SRS? Nu sänder jag på SRS. Nej, jag hör inte det här. Nej, vi hör det. Det är något låt med denna grejen som vi försökte reda ut innan. Men då ligger vi kvar på Discord här tills... Jag kommer att byta kanal 2 när vi ligger i luften då. Ja, jag använder men, mig. Men jag ligger med en öppen... Ja. I alla fall gäller att du med vädret om du ska vara positiv. Ja, just det. Full gas. Är det klar? 3, 2, 1, 20. Och här kom vi iväg med en rasande fart. Jävlar, så åker vi. Nej, vet du, för att jag hade kraschat så hade jag kunnat välja eget flygspår, men det kunde jag inte göra, va? Men hej då, nej. Så att det är lite mysko här. Vad bra så mycket. Du sa lång vänsterflanka. Ja. I anfallet, ja. Ja, okej. Okay. Ja. Jag är inte på väg upp. Jag lägger mig vänster i alla fall, Gallo. Ja, okej.
Vi lägger oss lite anfallsgrupperat så vi kan svänga lite också. Det enklaste man flyger så här är... Oj, vad som kom förbi där? Ja, det var lite avancerat det här. Vi kan samla ihop det här igen. Ja, är vi startar igen. Ingen fara. Är det någon som ser någon? Vad har du för kurs? Rätt målet, 337 grader, 36. Okej. 100 meter. Avståndet 13 till målet för ungefär. Ja, just det. Ja. Och vi kör attack. Vi skulle skjuta på långt, va? Nej, vi skjuter på normalt tycker jag. Okej, bägge knappar upp då. Bägge upp. Jag ser klar där. Okej, Viktor 11, kanal 2, kanal 2. Jag ser att din ena kanal gick av. Uno. Jaha, jag vet inte. Plötsligt så stod allt stilla så att säga. Det var lite skillnad mot förra starten när det var EBK hela vägen. Så att jag blev överraskad. Men jag har också blivit av med en kanal jag också. Var det värsta ställen du anmälde mig? Ja, va? Ja. Men, lever du, Gallo, eller gick du ner? Nej, jag gick ner. Jag startar igen. Jag ska se om jag kan anfalla med en kanal, men jag vet inte vad de andra är. Ja, vi ligger klockan 8 till dig ungefär. Request rearming. Ja. Vi ligger klockan 8 på 1 kilometer ungefär, 100 meter. Jag ligger med 1675. Oj, nu är du på väg söderut eller? Får du... Ja, jag ska ju samla på er. Ja, men vi låg ju bara... Väldigt nära. Nu ligger vi alltså framför dig med 4 kilometer. Ja, men det är ju bättre det än... Nej, men det var inte bra den här starten. Men jag har kontakt med er i alla fall nu. Ja, det är bra. 6.75 har vi fart. Vad heter han? Är rockare på honom eller? Vargen. Jag ska berätta att det heter Victor 24 nu istället då. Han är vargen alltså. Ja, fan också. Han ylar så vilda. SRS-systemet, jag förstår inte det. Vi måste nog börja köra på SRS på eftermiddagarna när vi träffas. Ja, men det kan vi göra en gång. Ja. För att det är liksom var gång så är jag ute och cyklar. Du måste ha någon knapp på normalt på tangentbordet eller någonting så du kan välja SRS-kanal. Ja, men det har jag ju. Det har du. Det är liksom något annat som är fel. Ja. Jag har dessutom gjort det så smart så jag ska kunna välja utan att titta ner i cockpit. Va? Ja, just det. Jag har dem mappade faktiskt. Ja, jag har mappat dem sen förra gången också, för annars så hamnar man ju gärna i backen eller något sånt. Men sen finns det... Ja. De var det ställa. Där som lyser bakifrån. Ni som har kontakt med radarjaktledaren, har han någon fiende bakom oss?
Nej. Han har inget på radarn. Ja. Men Uno ser du oss ju nu. Om en stund kan en mikrofetta rote vara på väg in som kommer ifrån nordost. Jag tror inte att de kommer in i fall. Ligger du flank vänster då nu? Jag ligger bra. Victor 46 och Victor 43, är ni redo för jaktdrag? Ja. Ja. Gå riktning 350 grader avstånd 40 nautiska mil. Rote, MiG 21 över bergen. Uppfattat. Höjd 2000 meter och sjunkande. Går rakt sygs i kurs. Nej. Hastighet 400. Ja, vi är med 675. Vi har 70 till målet ungefär. Ja. Men du, jag kunde fälla. Jag valde alltså rensa. Så tyckte jag en B1 och så fällde jag mot B1. Ja, Viktor, ja. Även nu har en rot. Det startat från Uleåborg och går ut vid kusten samt följer MiG 21 mot den. Okej. Jaha. Skiter snart i jakten om man ska vara uppriktig. Koppla ner om vi inte kommer fram. Vi kan ju smyga ner på lågan här, får vi se lite grann i alla fall, så försvarar vi lite för i alla fall. Lash, har du startat? Jag är i luften, ja. Fint. Då går du mot B1, va? Ja. Har vi ingen svensk jakt då? Är det någon utav oss som har... Har du radarn igång där? Nej, jag har inte radarn igång. Jag har Lasse radarn, för jag har sökvarning klockan 6. Ja, jag har haft det länge. Jag sa ju det, ja. Jag har sökvarning. Inge, jag också sökvarning klockan 6. Ja. Jag stängde av mig precis. Det var gallo. Det var det, tack. Sluta upp, gallo, du får inte göra så. Radarn ska man inte ha igång. Nu bli skulle bara säga om ni var med. Nu börjar det bli så lågt så nu får man snatta på Victor 46, roten är nere. Ja, det ligger bara på 30 meter. De är lite separerade. Höjden är cirka 3000 meter. Lite drygt, kom. Victor 42 på 5. Victor 46, 3000 meter 50, första sjunkande. 50, ja, jag tänkte vi kan. 4000 meter sjunkande. Vänta till 40 kan vi börja axa lite kanske. Ja. Där korsar ni varandra. Den gången har gått någon soppa, men jag kom hem på mina 8% faktiskt. Gjorde jag. Victor 44, nu har du två som är på dig där. Föreslår att du vänder hem. Dagsöds. Då axar jag upp lite, jag tar zon 1 direkt. Ja. Roten Victor 42. 42. Nytt uppdrag, 350 grader avstånd, 35 nautiska mil. Två grupp MiG 21 har just bekämpat en egen rot. 350, 2 MiG 21, 32. Victor 44, kolla din sexa nu. Du har en som går in på dig. Var ligger du någonstans, Gallo? En bit bakåt. Ja, men jag tänkte på vilken sida. Vad sa du? Skulle det bli ett vänsteranfall? Eller vad? Nej, högeranfall. Högeranfall, okej. Okay. Och vänsterflank. Kommer det nog ganska bra. Ja, det är bra. Då, Gallo, då får jag ju leda eländet då. Så. Det är någon som kan nå åt 3. Om du inte kommer fram. Ja, det gör ni inte. Nej, vi har 28 kvar. Jag försöker vila en person av Victor 42. Sällan, siktar du på noll på position 5 då, eller på tvåan, eller vad tycker du? Ja, eller jag siktar på det längst till höger. Ja, just det. Det är lite mitt. Vi har ju raketer nu, så att. Ja, just det. Okej, då tar vi det. Dags att börja krypa ner på. För Victor 44 så har han nu snart två som är efter honom. Den ena har slut som robotar, men han har åkat. Jag tycker att mitt plan svänger åt höger. Fråga om lite mycket fart där jag släcker ner här. 88 är högt.
Viktor 72, Viktor 78, hur delar vi upp målfördelningen? Vi kör på samma sätt igen, att jag tar den bortre ändan och du tar den närmare. Ska vi ta broarna nu eller vi väntar lite med det? Jag tar och drar man lite utåt kanten här och sällan här nu. Systemet har överlevt det här då. Ja, vi hittar någonting när vi tar upp. Ja, jag tar upp det. Vi ser. Fan, ligger fältet. Fan. Det är väl lite långt skjut och så. Kane, där har du 350 grader av som 15 nautiska mil. Det står en ensa. Jo, det står på mitt. Jo då. Aj, nu är jag nedskjuten tror jag. Ja, det är. Jag tog. Ja, det är bra. Du tog. Nej. Var det försvaret eller var det mitt? 15 avsikten. Nej, ingen aning. Okej. Okay. Ser du fältet, Tor? Vad sa du? Ser du fältet? Viktor 15 kom. Det gör. Och jag styr någon annanstans, eller? Fältet är alltså din klockan... Viktor 72, Viktor 78, låg kontakt klockan 1. Ganska långt bort. Ja, det var nog försvaret som tog mig. Jag fick lite... Viktor 78, det är alltså en... Men du klarar det... ...vinkar som alltså, är klarar mig. Jag tror du slog ganska mycket på det, för du fällde precis framför nosen på mig. I min dykning där. Träffade dig eller? Nej. Nej, för då var jag redan träffad, men jag satt kvar. Ja. Jag tittar på ditt annat. Ja, ursäkta, repetera. Vargen, Viktor 24. Vargen, Viktor 24. Viktor 74 lyssnar. Snyggt ut då. Viktor 24. Min fälta blev nedskjuten. Jag är på väg hem. Jag har två gånger. Ja, du överlevde nog det. Ja, jag gjorde det. Bra, dröj. Ja, nu har du trace. Nej, de har bara trace och sätter det igen. 140 grader av alltså 20 nautiska mil. Mig 21 på syd. Uppfattar. Han går på 1000 meters höjd med en hastighet av cirka 438 knop. Och han går syd, bryter vänster just nu. Vad ska vi ta vägen nu då? Gå hem och hålla dem. Uppfattat. Är det L-mål som gäller nu? Ja. Roten, trögruppen Viktor 72. Ja, 72. Klockan 3 har ni kontakt med SU 24 lite högre än er. Avsikt. Ja, vi följt på honom. Är det något som vi är på väg upp mot B2 och fullfölj gärna? Ja, fortsätt. Viktor 26. Vargen från Viktor 24, fortsätt led. Nu är vargen 24, 160 grader, avstånd 17 nautiska mil. Jag tog en till mig 21 där du. Ja, gulet, vi skiftar gruppsfrekvens. På marken alltså. Det kommer inte gå bra där tror jag. Röd 2. Riktning 160 grader, cirka 15, 3 grupp. Jaha. 3 grupp. En MIG-kärsla som ligger längst till höger i formeringen som är cirka 165 grader. Cirka 1500 meters höjd. Nu riktning 160 grader. MIG-kärsla.
Jag har kontakt. Gott. Det är konstigt att höra där jaktledaren prata, men på kanal 2. ProPilot, du minns egentligen, vad hade du för nummer? Hör ni andra med på kanal 2 nu? Jag hör dig bra. Även på SRS? Inte på SRS. Nej. Men det är ju den övre tvåan vi ska ha för åtta. Då går vi tillbaka till L1, Lars. Ja, jag går tillbaka till L1, ja. Victor 21, är du redo för jaktuppdrag? Kontrollen, Victor 74. Victor 74, sen. Victor 74, sen. Victor 74, läser vi femma. Victor 74 av Sixson. Anfall back till 2. Det är klart. Håll visuell uppsikt nu i kustlinjen där till höger. Cirka riktning 602 till 3. Vi kommer att passera MiG-21, men gå mot målmålet. Nu uppfattar jag Victor 74. Blå 1 anmälan. Röd 1, Victor 21. Är det någon som har UNO på frekvens? Victor 15. Victor 5. Victor 15. Ja. Gå 90 grader, avstånd 20 nautiska mil, min kända. 90 grader. Han vet att 24 är bekämpad av någonting. Ja, vi skickar en limousin. 90 grader, sa han, va? Ja. Vi svänger ut till 45 grader, så kan vi se om vi kan samverka. Skulle tvåan ta västra plattan då? Inte 72. Ja, den första västra plattan där då. Ja, det är bra. Victor vänt. Om du får avsluta honom så läs du mig också. Jag går 70 grader. Avstånd 20. Victor 21. Fientlig kontakt. Bäring 40 grader. Avstånd 20. Mikrofon. Hur ska vi göra, grabbar? Ska vi köra något mer eller vad håller vi på med? Ja, det är mer jag. Lite jakt här. Jo. Kane, var har du på avsikt där? Falcon och du har. Jakt. Ja, jag har klivit ur. Nytt uppdrag. Gå skickar man åt en tredje upp då. Det är lite mystiskt, tycker jag. Cirka 1000 meter. Vi har med klockan 2 grann. 300 meter. Gå in över land precis nu. Vad har du din fiende? Victor 42 snabbt. Jag har inte sagt. Avstånd 10 nautiska. Gå vargen och ange. Vargen Victor 15. Vi ska ha. Det är för mycket flygplan i luften. Victor 15, gå 110 grader avstånd 10. Var försiktig, du har vänligt sinade dig. Victor 15. Victor 42, där bör ni ha kontakt. Kör ni jakt ni bara nu? Victor 15 har kontakt. Victor 44, Victor 42, ni har passerat min kött. Victor 42, kontakt, MiG-21. Gud 2, lägger 23. Ah, det var Vig.
Ligger du ute över vattnet? Viktor 15, bränsle. Jag gick ut på land, precis. Du gick in på land. Ingen av andra som ligger över vattnet? Viktor 18 ligger över vattnet. Ja, då möter du mig här då. Viktor 15, hur mycket bränsle har du kommit? Du har klockan 11 möter du någon. Ja, 17. Bra, gå i försiktighet och riktning 300 grader. Se om vi kan få dig in mot den 24. 300 grader, Viktor 15. Ja, 78, har du, vad har du det för riktning namn? Knapp 320. Ja, men då stämmer din. Kan du gå upp och gå in först, så vi ser. Det är flygplan in över land. Ska jag ta några delar så att du inte åker in i mitt? Ja, det kan du göra. Några egna. Ja, ta lid. Ser ut någon blir nedskjuten. Victor 21, J34 kan hjälpa till med jakten om man går i riktning 100 grader. Avstånd 10. Om den är röd, är det fiende då? Fiende. En Viggen som blir jagad av MiG-21. Ja. Viktor 42, nu har du MiG-21 precis. Bra. I ryggen. Mac. Ja, där försvann han. Bra. Är han borta? Nytt jobbat. Ja, du fick hjälp av J34, han räddade dig. Ja, perfekt. Och nu är jag Winchester. Viktor 78, ta lite höjd. Kolla. 350 grader. Viktor 21. 40% slut. Viktor 14 går norrut. Ska ut tvåan här bara. Gul 1, jag Vargen från Viktor 14 är klockan 02 och... Vad heter du Uno? Du heter... är välkommen. Gå 350 grader. Avvakt då. 350 grader. Jag ser ut över kusten nu. Du heter Viktor 21, va? Ja, Viktor 21, va? Viktor 15 gall och sväng höger 50 grader avstånd. Och vargen på Viktor 14, Viktor 21, Winchester på vägen. Viktor 78 går in. Viktor 14, vem var tom sa du? Viktor 21 var tom på vägen. Ja, det är klart. Det är klart. Han är klart att komma in på Skellefteå. Men det är en tank. Du kan gå in på Skellefteå, Uno. Det är den där. Vad heter den då? 9013. 9013? Ja. Ja, Viktor 14, du kan hälsa att Viktor 21 är klar att gå in på banan 07, Skellefteå visuell, det landar efter Lars. Jag ska vidarebefordra detta. Viktor 21, du är klar till in och landa. Viktor 78 har bombat norra banan i B2. Gå mot L1. Landa, där är ju banan. Och Lars ligger för dig. Ja, kontakt. Viktor 78, fientlig stridskontakt rakt framför dig. Viktor 78 är träffad, undviker kurven. Ja, det är klart. Går av tydligt för att undvika undan. Det är samma där för dig, Pakistan. Fientlig stridskontakt rakt framför dig klockan 11 högt. Rote MiG-21. Höjd cirka... cirka 2000 meter stigande. Vargen, Viktor 74. Vargen sent.
kod 4 en minut på målet och kommer att bekämpa plattan då övriga har bekämpat banan. Det är klart. 2000 meter över banan så finns det fientlig jakt. Det är en rote MiG-21. Ja, du har uppfattat. Det är 74. Klart att anfalla. Klart att anfalla, det är 74. Vargen på Victor 14, har du någonting för mig? Victor 14, gå höger 25 grader, avstånd 10, rote MiG-21. Höjd frågas. Det går högt, det går nu på cirka 5000 meters höjd. Det går med sydlig kurs. Victor 14, jag har kontakt med dem. Victor 72, Victor 78. Jag måste landa på den. Hallå. Vargen, Victor 78. Vargen lyssnar. Har du koll på min grupp? Victor 72, 77. 77... Du är ensam, men om du vill gå mot Skellefteå så går det 130 grader av som 65 nautiska. Victor 14. Ja, 30. En 21 bekämpar, kan du leda mig till nästa 21? Nummer 2 ligger på 10 000 fot och ligger din klockan 9 passerande kontra kurskom. Bryt, han skjuter, bryt. Bekämpad. Victor 46. Gick ju inte bra det där, eller? Blå 4, Victor 46, välvet kom. Vargen Victor 74. Ja, Victor 74, gå ut med kusten söderut kom. Platten utslagen på Bertil 2. Bra jobbat. Victor 15, ATB. Ja, ska vi gå mot Victor 15. Eller har alla gett upp? jag kör jakthörna, ja, för att jag klarar inte av det. Victor 15, gallo till Bova nedskjuter, där måste jag ju. Victor 15, ja. Det är klart att svitsa till Adam. Du har 125 grader har du på left. Och så cirka 30 minuter. Vi brukar väl hålla oss ungefär till den här. Okej, jämt att du vill efter och Victor 15. Jag vet inte var överbefälhavaren finns någonstans. Och utanför att se om det är någon mer för honom. Vilken bas baseflektor är Skellefteå? Var det tvåan då? 02? Ja, det är det väl, ja. Alltså, kan du trycka in 9013 så kommer du rätt. Okej, 9013. Tack.
5 grader och stund 63 nautiska. Samtidigt jag vänder mot Skellefteå för landning. Det blir för någon gång av driftning och vi går mot Skellefteå samtliga. Samtliga på kanalen, vi bryter övningen, går mot Skellefteå för landning. Vi startar briefingen. Kom upp i ordet snart. Gå mot Skellefteå.
Det låter bättre än propparet uppfattat. Ja, det är klart. Ska vi hoppa upp? Ja, vi går upp till ordersalen, va? Ja. Ja, ja. Klart att landa efter Victor 15, bana 07 Skellefteå. Ja, Skellefteå, förlåt, jag sänder på fel frekvens. Klart att landa bana 07. ProPilot, du väntar och går nummer 2 efter Gallo, men klart in bana 07. Ja, och du sa, du sa, hoppa ur. Ja, jo, jo, men alla vill ju inte det. Hur många taxi har du tagit idag, Lars-Erik? Vad sa du? Hur många taxi har du åkt idag? Fem taxi. Jag har skjutit ner minst 2 mittskytter. Och ja, vi har tappat fältet och skjutit ner 3 eller 4 mittskytter på marken i på Sokome. Så jag är ganska nöjd. Ja, ja, du är en så kallad carrier. En carrier, som kidsen säger idag. Det är du som bär hela divisionen. Ja, men det är ju ganska vanligt, den uppgiften. Falcon. Ja. Förlåt. No, var det du som sköt ner mig? Ja. Ja. Jag tror det var MiG-21, vi är ju van vid det nämligen idag. Jag sköt ner MiG-21 för dig, du, Mats. Ja, så du gjorde det. Och så tog Gallo mig. Ja, precis. Ja, så kom jag kapp och sköt ner MiG-21. Easy come, easy go, som man säger. Ja, det är så det kan gå. Ja. Ja, ja. Men han pickade mig mot 3 stycken MiG-21, han ensam, det går ju fan inte. Kontens mot en för det mesta. Ja, jag fick 3. Du ska anfalla en 3-grupp. Jag träffade en i alla fall, en tog jag. Ska vi ha lite genomgång av det här och lära oss något också av varandras glädjeämnen och misstag? Röd division, hur gick det för er? Det gick väl egentligen inte alls. Vi försökte med BK90, men det brukar inte funka när man har vind på servern. Och det gjorde det inte heller. Okej. Okay. De hamnar alltid i det. Alltså AIS:en i DCS hanterar inte vind i navsystem och speciellt inte med BK90. Oh, fan. Men vi försökte i alla fall. Var det därför vi fick avdrift i, för vi fick avdrift i våran B-punkt, ja, eller? Ja, de ligger långt ut över havet, de driver. Ja, just det. Ja, men det har vi upptäckt förut. Det går inte att ha vind på ett mission. Så, inte med BK90. Och sen gjorde vi ett anfall med raketer som 2, men det blir så liten förberedelsetid så att det gick inte sådär 100. Jag tror Lasse kom till anfall och Uno kom efter ett tag. Lyckades vända och komma ner. Jag har varit nedskjuten av helvete. Första var jag också nedskjuten av någon MiG-21 skulle jag tro. Hur mycket bas är förstört nu? Alltså ganska mycket bas vart förstört till slut. Ja. Jag droppar några bilder i screenshots och bilder där. Okej. Okay. Det är bara eller så kommer det, va? Som de två nedersta bilderna där är B1:an. Det var ju så kommer jag. Så där hade vi ju faktiskt bomb i bana på flera ställen och ni fick ju träff. Jag tror det var Scanfox, du fick ju träff i plattan med dina raketer. Ja, det fick jag. Strike då, så den är ju där. Jag vet inte, ni måste ha fått den där andra träffen, den första, eller är det Packes träff på taxibanan där kanske? Det såg ut som att det var någon innan vi kom in, men... Ja, det är en BK90-salva där, precis. Ja, det ser ut som det, att ni fick in någon BK90 eller där någon... ställan, eller? Ja, det kan vara Lasses i så fall då. Jag gick ju tillbaka, va? Så, och fick iväg en till. Så att det kan du vara fick det. En fällning rätt emot. Den tror jag ni fick in där. Och sen... Jag träffade en MiG-21. Jag fick 2 röda träffar på MiG-21 i mitt anfall. Och ett antal skadade. Jag såg den också på...
Okej, men så B1:an är alltså utslagen då, kan man konstatera här. Både ja. Bana och plattor och taxibanor och så. Ja. Var ni på B2 någonting? Gul grupp var där uppe sen. Okej. Okay. Vi kommunicerade ju med röd där. De gick ju ett varv till och då valde vi att gå upp. Och där fick vi ju faktiskt in där den översta bilden av dem där. Där fick vi faktiskt in några träffar också. Jag tror det var ProPilot sen som anslöt och kom och satte plattan i brand. Ja, just det. Men både Packa och jag har varit nedskjutna över den basen. Ja. Och Jeffsy, du tog det väl hem rykandes, va? Ja, ni sa att det ryckte bra ur kärran. Ja. Så det, ja, men fick vi men också ut till slut. Så bägge baserna är utslagna då, det är ju skönt det. Mm. För då kan de ju inte hacka på sig fortsättningen. Ja, men en konstig sak, jag försvann från radarn men jag var inte bekämpad och jag landade på Snacki på taxibanan november som alla andra har landat på. Och jag kunde alltså inte byta flygplan, eller jag kunde inte ta mitt eget flygplan igen. Det innebar att flygplanet var vid liv alltså. Lite märkligt tycker jag. För är man bekämpad så ska man ju kunna ta ett till samma flygplan. Ta samma flygplan en gång till. Men om du return to spectators och sen tillbaka igen, gick inte det? Nej, jag var tvungen att ta Victor 24 istället. Ja. Så mitt flygplan levde fortfarande alltså på Senac. Ja. Mycket märkligt. Och ändå var jag inte med på radarn. Ändå märkligt. Det inträffar ibland när man blir beskjuten och skadad i luften att du försvinner från F10-kartan. Men du kan fortsatt flyga. Ja, det är ju en bugg i systemet helt enkelt. Men om man då landar så ska man ju, då ska ju maskinen anses vara bekämpad. Så man kan ta men det är den inte. Nej, den är inte bekämpad, den är fortfarande levande så att säga, för den syns inte på F10-kartan. Det har hänt ett par gånger. Alltså, det blir bara så 4 taxi för mig, det var inte 5 utan 4. Ja, vi tackar för besparingen på försvarets vägnar. Men om vi tittar på de här anfallsbilderna så har vi inte slått ut några baser. Va? Vi sopade iväg lite flygplan som stod på plattorna. Jag sopade iväg ett gäng också med raketer från fel håll. Va? Jag såg inte när vi gjorde första anfallet. Men jag hade tur och gick runt. Men om man tittar på banorna, det är ju inte en massa hål i banorna. Det är ju fullt användbart. Va? Glädje dödare. Jag får mig ett pronsam bombade banan. Banorna repareras väldigt fort. Så hålen försvinner. Jaha, okej. Okay. Så kommer man typ en kvart eller 10 minuter bara för sent så är hålen borta. Du menar det är en simulatorgrej det? Ja. Nej, det är väl inte full träff rakt över banan så att den är helt utslagen. Men det, vi låtsas det ju nog. Jag såg en fälla perfekt över banan och de hålen är borta på bilden. Ja, okej. Okay. Ja, då så. Men sen är det jättespridning på high drag bomberna. De går åt sidorna och kors och tvärs. Mm. Och det var ju någon sorts uppdatering för något år sedan att de som kom som en uppdatering till DCS där, att de började sprida hydragbomberna åt sida. Ja. Och det var 1,5 år sedan eller någonting när man läste den där changeloggen. Planfäller man low drag, de går rakt under dem. De går rakt under, ja. Ja. Men inte hydrag. Men alltså MiG-sheterna radarguider robotar. De hade nog vass sin sådan, ja. R3R är radarguidet. Ja. Jag blev nedskjuten av en som jag mötte rakt framifrån. Va? Ja, jag också. Men de kanske har de här R60 IR som tar värdefull aspekt, eller vad heter de? Ja, aspekt, ja. Ja. R60 och R60M, de är ju, går ju från alla håll och kant. Ja, jag har en R3R. Jag gillar det. Man ska inte peka på dem andra. Ja, det var väldigt svårt att få något skottläge på dem. Blå division sammanfattning.
Ja, MiG-21 är väldigt farliga. Måste nästan vara två mot en mot dem för att ha en chans. Men varenda gång vi hade två mot en så var det någon som kraschade eller något liknande. Så. Jag skulle nog säga att det här var lite övermäktigt för jakt. Det var ibland så var man ensam med tre MiG-21 liksom, och de plockade oss som fallfrukt. Su-24 är helt okej. Okay. Ja, ja. MiG-21 är rätt i fan. Ja. Ja, men det då, kom nya hela tiden liksom. Även om vi fick ner ett par stycken så kom det nya. Och att de kan skjuta i framifrån anfall också verkligen. Ja, det är tufft. Det de hade var den här R3 IR guided och sen en RT radar guided. Ja, vi kämpar dem. Två de gånger. Är ju inte de nya sorten utan det är den gamla sortens. Ja. Men R3-ran den kan de ju skjuta rakt på, pang på, bara de har radarlås. Mm. Ja, det märkte jag två gånger. Men alltså, om man nu pratar verklighet här, så AIS ska inte sättas in mot aktiv jakt utan mot spaning och transportflyg. Det är ju inget jaktflygplan. Den ska inte användas så här överhuvudtaget. Om man nu ska titta på verkligheten så att säga. Mm. Men nu har vi ju inte J35 och JA37 än. Så att, Nej, men vi kan ju ta bort jakten ur det här spelet så att säga. Så vi får ordning på attackuppdragen istället. Och köra attack och spaning så att säga. Det är vi själva som bestämmer sig. Om man vill utnyttja den jaktbit som finns då i AIS. Så kan man ju köra till exempel transportflygplan som flyger in i stora kakor mot vårt land. Och så kan man då medelst radarledning eller spärrbanor eller vad man vill låta AIS försöka sig ge på dem. Möjligtvis att man kan blanda in lite jakt utan robotar där, bara med akan. Jag tror även att det skulle vara möjligt att ge sig på attack, alltså typ Su-24. Men MiG-21 är nog lite för tufft i den uppfattningen. Ja, håller med. Men ni som var i strid, jag hade ju fel på något med SRS igen här. Jag vet inte, vi måste reda ut det på dagtid så att säga. Så jag hörde aldrig någon radarjaktledare. Men ni som var, hade ni bra ledning då? Jag blev lite rörigt när Röd kom in och hade massa MiG-21 på sig. Så blev det lite för mycket. Nej, men för i verkligheten, om man har en radarjaktledare, så har ju IK på sina egna, va? Och sen så ser han fienderna på radar och kan leda mot det. Och då är det liksom ingen tvekan vem som är vem när man ska panga ner folk. Nu blir man ju försiktig och tvekar. Vad jag sa till någon, den här är lite röd, är det en fiende, va? Ja, sa någon, och så sköt jag ner den då. Du som var Victor 15, du gjorde en jäkla snygg kurva in bakom den här MiG-21 som var väldigt nära Viggen framför där. Du fick honom i sista ögonblick, det var riktigt. Ja, men jag har skött mot fel. Jag sköt ju ner Falcon. Det är han som gick ner. Ja, de var ju så nära varandra så att den roboten kunde nog gå mot vilken som där. Det är Falcon tycker jag. Jag kom bakom där och såg det hela. Ja, men jag bjuder på den. Det var snyggt, Gallo. Ja, det var jag var helt känslös. men om man backar och knyter an till det här med attackuppdraget igen där. Så slår det mig liksom när vi börjar närma oss baserna. Och vi hade väl pratat kort om målfördelning innan. Men ändå så blir det ändå att man kommer in på det på vägen upp. Och lite som det som vi gjorde i våras var ju att vi gick ju fan nästan helt tyst i attacken. För vi hade redan gjort så noggrann planering från början. Den har vi tappat bort lite. Ja, det är som Stellan säger. Att vi får... Ja, för att det liksom helt, att gå helt tyst upp. Alla vet vad de ska göra och så bara fäll och sen hem. Och samma Bengt Kåne hade ju på fina pass också där vi anföll. Men som det var nu så i den här röda gruppen så hade vi
väldigt mycket taktik på det innan. Det var så att tiden räckte inte till faktiskt, va? Med hur alla de här punkterna och hur vi skulle göra och det ena med det tredje, va? Så att i verkligheten att man har haft mer tid för att vara riktigt förberedd innan man sitter i kärran och säger vad, vilket... Man ska ju ha målfoto eller precis att diskutera kring och rita ut vem som klipper vad egentligen och vilken riktning vi ska komma in i och allt sånt. Och det kanske ni gjorde i er grupp, men man behöver tid på sig där för att det ska bli bra. Vi hade ju ingen karta innan som vi satt och diskuterade. Det var det som var nackdelen. Ja. Det var först när vi hamnade i kärran som vi kunde lägga ut punkterna. Va? Ja, i och för sig. Men där behöver man ju lite tid på sig om man ska göra det rätt och riktigt. Då. Så man kan ju... Men och sen diskuterar vi en annan sak till där. Nu gick vi ju in här nu och vi planfällde och ni gick in med raketer och så vidare. Så vart vi plockade ut av de här kilkarna och det som stod där. Hade det varit idé rent taktiskt att vi skulle gått in med en grupp innan med 75er och försökt rensa bort lite farligt innan nästa strike kommer in och fäller och slår ut bana och platta? Eller gjorde man inte så? Nej, men det kan du nog ha alldeles rätt i. För det var nämligen så att man kom fram till att skjuta de här 13,5 raketerna. Det ska vi inte hålla på med. Utan man låg alla uppe på Frösön och så fick grabbarna skjuta fullaste där på ett mål uppe i fjällen till alla raketerna var slut, va. Och jag sa ju inga raketer heller, va. Det är för farligt att gå in med raketer. Det kan man ha och sälja till något yxland där man håller på att små tjotta med varandra. Men inte så här, va. Det, raketer har man inte. Det tog man bort på Viggen också faktiskt. Men vi hade det ju, det beror ju på vilken tid vi spelar med. Ja, så vi hade det ju under hela 70-talet fanns det ju. Men någon på slutet så fangar man iväg dem. 80-talet tog man bort dem. Exakt. Men du har ju rätt med det, Ponsen, om att om inte luft som skyddet från basen är bekämpat så ska man ju inte ens anfalla. Alltså. Nej, för det blir ju lite där, när ni gick in andra varvet där, och det var inte första varvet, om ni var plockade då också, för när vi gick in uppe sen på B2, ja, då var två av oss nedskjutna av den där kilkan som stod där. Och det är klart, vi kom in i en rak bana och ska planfälla. De hinner ju sikta på oss hur länge som helst. Och sen så, Jeffsy, du pratade där om att ni har pratat om att man skulle kanske komma in i kurva och sen räta ut planfälla och sen kurva igen. Nej, men det tror jag var någonting som Stellan nämnde när vi var på att prata om där och komma in rakt. Visst var det du, Stellan, som pratade om hur det var under Gulfkriget att de med tornadorna gick in i rakbana för planfällning och de vart nedskjuten? Ja, exakt. Eller var det någon? Det var du som sa det, va? Ja, det var engelsmännen där, ja. Ja, just det. Ja, de fick ju sluta med det. Det gick inte. Nej, de var tvungna att gå på hög höjd och ja, köra gamla vanliga. Ja. Men så, om man skulle då göra om det här då, så att säga, då hade jag nog först gått upp med en grupp med 75er som hade fått rensa lite. Och sen hade vi gått in med en grupp och planfält eller slagit ut. Ja, först måste man ju ta bort fientlig jakt innan man överhuvudtaget gör någonting. För jag hade inte kommit fram. Ja, det är bättre att vi hade stått på backen där i 1,5 timme tills deras bränsle var slut bara. Nej, man ska inte förstöra så att man tappar enheter på ett företag som är dömt att misslyckas. Nej, det var svårt. De vällde ju bara in där. Och vi hade det går som inte att skicka iväg ett företag med sånt övermäktig TNT-jakt helt enkelt. Så då står heller på backen faktiskt, som du säger. Ja, attackuppdraget blir ju helt saboterat för att när man ligger där med sina punkter och ska upp så... Ja. Hur många viggar var vi från början? Hur många viggar, om man tog bort alla som är nedskjutna, fanns det någon kvar överhuvudtaget att flyga med andra passet? Det fanns väl ingen, nästan. Ja, det var intressant att testa en sån grej. Man får bara en kärra och köra. Ja. Vill man nedskjuten så är det färdigt. Ja visst, då får man använda Uber igen. Min taxi är möjligt att åka dit med bomb. Då har vi 15 i skrivet som får leda en ensam. Men då blir det ju att då får man ju verkligen tänka efter vad man går på ju.
Precis. Det finns en sak som inte blev så bra den här gången, och det var att jakten leddes mot allt som flög, alltså även Su-24 och den här Bear som kom på hög höjd och var spaningskärra. Så att vi ägnade mycket tid åt det som inte var fientlig jakt, alltså MIG-kärrorna. Hade vi fokuserat på dem först och sen Su-24 så hade det nog blivit annorlunda det här. Det är ju svårt att veta före, för om det är Su-24 hade ju kunnat åkt och bomba vårt fält också. Då hade vi inte fått upp någonting alls. Mm. Men hur många enheter MIG-21 fanns det som flög idag ikväll? 7 rotar. 7 rotar? Ja. 14 flygplan alltså som ut och åkte. Ja, men de kom alltså med, det var bara en, var 10, det är 10 minuter mellan staterna på dem. Okay. Så de kom inte alla på en gång, utan de kom just rotavis. Det var ju 4 i vår första runda, Siva. Det var ju 4 MiG-21 och vi gick ju rakt upp med 4 MiG-21. Ja, det låg ju en, 3 av rotarna låg ju över respektive bas för att skydda egen bas alltså. Ja. Så de var ju luften hela tiden, men sen tillkom det då en rote var 10:e minut ungefär eller kvart. Var det skillnad när vi plockade första basen då? Eller kom det upp? Nej, de kommer lika mycket. Jag tror inte några flygplan på marken förstördes då. Och jag förstörde 2 flygplan på marken med min raketanfall. Mm. Jag fick upp 2 röda. Men det är just, jag har ett förslag som Stellan säger. Kan vi inte göra så nästa gång att vi säger så här: de här jäkla fina baguetterna vi hade, de har slagit ut allt fientligt luftmål. Nu kan vi göra ett anfall i lugn och ro mot markmål. Och skita i de här jävla jakthörsen. Ja, vi behöver lyckas någon gång nu. Det har varit mycket motgång. Ja, vi måste någon gång kunna göra ett anfall utan att det blir störda av de här jaktkällorna. Sive, du hörde orden. Ja, jag hörde orden. Vi ska vinna. Inget luftvärn, ingen fientlig jakt, inget annat än... Har man ingen fientlig jakt? Vi kan säga att vi hyrde in en grupp Mirage. Som fixar det hela. Alla är nöjda. Sen kör vi mot markmål. Säg bara att J35-erna har fixat det innan, eller? Absolut. För man går inte iväg. Man gör inte ett anfall mot ett mål när man har risk att tappa mer än 50% av eget flyg. Det gör man inte. För det är dumt att misslyckas. Va? Vi behöver ju använda samma plan flera gånger helst. Visst. I alla fall. Mm. Så vi måste ta bort fientliga luft. Mm. Per-Olof. Ja. Bra jobbat som stril och torn. Ja, tackar. Ja, det var lite svårt idag. Det var mycket som hände. Ja, men du skötte rätt bra. Jag tror också du skötte jättebra. Ja, absolut. Men jag ber ursäkta med ett misstag. Av någon anledning så efter uppdateringen sist så hade mitt spel fot och knop. Så man var tvungen att räkna om i huvudet hela tiden. Det hade varit roligare om man hade haft det i metern. Så det var ju liksom en inställning som jag hade missat. Ja. Och ingenting som märktes? Nej, vi märkte ingenting. Nej. Jättebra. Ja, du får jobba vidare. Ja, det är rätt kul att sitta i tornet faktiskt. Det var lite mycket som hände idag, men det är rätt kul att sitta där ibland. Mm. Ja, men jättebra. Bra. Har du mer, Sibbe? Nej, det är väl mer om någon vill titta på något TagView om någon har det. Men annars så är det... Alltså mitt mål är ju egentligen att testa våra kunskaper i krigsliknande läge, och då vet vi vad vi kan och inte kan, och så kan vi träna på det efteråt. Mm. Det är ju lite syfte, och samtidigt ska det vara något verklighetsanknutet, som det här krigsfall 2.0, det har ju funnits och det tränade man ju för och skulle klara, så att det var ju kul att testa och se. Det hade blivit tufft om det hade hänt på riktigt, det är väl slutsatsen jag kan säga. Alltså jag undrar över det tidigare, det här krigsfall 2.0. Det var länge sedan jag gick militärskolan. Var det någonting som man höll på med i försvarsstaben? Jajamensan. Den fanns ända från andra världskriget och sen modifierades den ungefär var 10:e år. Okay. Och det var just det där hur ryssen skulle anfalla norra Finland och Nordnorge och norra Sverige och hur man skulle möta det.
Sen fanns det krigsfall öst och syd. Och syd, det var ju Skåne då, och öst, det var ju Gotland, Stockholm. Men då måste även egen jakt vara inblandad i krigsfall 2. Ja, ja, självklart. Och det, hade det är inte... därför jag hade med det på det här viset. Alltså för att spela spelet som man hade skrivit det. Sen skulle vi haft lite J35 och sånt istället. Men det är ju en annan sak. Det har ju med spelet att göra. Mm. Ja, men ändå skoj. Men jag tror det hade blivit tufft ändå om vi hade haft J35. Det betyder 2 rotar J35 mot 7 rotar MiG-21. Tufft ändå, det tror jag. Ja, självfallet. Det finns självfallet. Inte även i verkligheten hade det varit tufft, så att säga. De flyger fort och de har sina robotar och sånt. Men i DSS hade det varit helt omöjligt, va? Jag tror inte ens om vi haft F-18, va? Med killar som kunde sköta sin radar och sitt vapensystem. Att man hade kunnat plocka de här MiG-21:orna som far runt, så att säga. Det är omöjligt, alltså. De finns där och de är jävliga. Det är ingen snack om det, va? Så att det är bara det att vi är, som Stellan säger, vi är i fel tidsålder, va? Men vi kan ju ha kul ändå genom att liksom moderera spelet lite grann, eller kriget. Ja. Jag tyckte det var skitkul det här. Ja, det är det absolut. Ja, det är ingen snack om saker. Vi kan ju snacka om det, men det är ju jävligt roligt och det är ju jävla duktigt av dig, Christer, att få fram det här. Det är fantastiskt kul. Alltså. Jag håller med. Fantastiskt välgjort. Enormt upplägg. Det var jag säga också. Sen om vi blir nedskjutna lite gnälliga, det är ju andra saker. Vi vill vinna. Nej, men alltså när det gäller då MiG-21:orna, om man kan ställa in spelet och plocka av dem så att de inte har en massa robotar utan kanske bara Akan och sånt. Även om de är vassa med Akan också, alltså, blir det kanske en ytterligare lägre nivå på dem. Så att säga. Är det inte bättre att ta bort dem helt då istället? Det känns ju inte riktigt rimligt att man möter... Ja. Pappskallar liksom. Nej, okej. Okay. SU-24 funkar i alla fall. Ja, I den tiden som detta då skulle kunna vara, säg 80, så var det bara pappskallar som flög MiG-21 och SU-19 och sådär. De hade en radarjaktledare som talade om för dem när de skulle tända efterbrännkammaren. De hade ingen vidare radar. De fick inte flyga utanför Baltikum för då stack de, va? Men då är det hela uppdraget jätteoverkligt ju. Och de var fruktansvärt dåliga i flygtid, alltså. Och först flög deras överchef för alla företag. Sen fick de lägre följa med cheferna och så vidare. Det var de underrättelser vi hade på 70 och i början på 80-talet också, för den delen, så att säga, va? Men kan det vara så att de här MiG-21:orna försökte landa hos oss nu och vi försökte skjuta ner dem? Nej. Nej, jag skojar. Det skulle man ju kunna lägga in faktiskt. Alla försöker fly. De defekta, just det. Och sen för det andra, om det nu var krigsfall nåd, så skulle du aldrig möta några MiG-21:or. Alltså hela det gänget, alla MiG-21, SU-17, SU-19 och så vidare och sånt där. De ingick i flygarméerna nere i Europa, så att säga. De hade ju ingen jakt utöver Östersjön till exempel. De hade en jävla massa luftvärnsrobotar längs hela baltiska kusten, men de flög aldrig i jakt där ute. Jag fick på mig en SU-15. Ja, det hände i fred att det kom ut någon jävel, så att säga, va. Men PVO, luftförsvarsflyget, det var till för att hålla rent in över land. Över vattnet så sköt robotsystemen det hela, så att säga. Och de var väl ledda från hemmabas också på radarn, satt väl på basen för mig i början. Ja, de satt väl nästan i baksits för de inte skulle smita, vet du. Jo. Men nästa vecka så kör vi igen, va?
Ja, vi får se vad vi hittar på nästa vecka. Vi måste vinna nästa vecka, där kan vi bestämma. Oavsett vad vi gör. När ska vi flyga julgran då? Ja, vi måste börja öva på det, va? Är det någon som orkar på fredag eventuellt? Bara, jag menar, fri entré, vi behöver ju inte... Det gjorde vi i fjol, det tyckte vi var kul. Ja, det är något som... Vad säger vi om att mötas i morgon eventuellt 7:00, de som orkar? På morgon? Om då kommer 06:30 då är det helt... Kommer du med en taxi? Utan jakt och Elmer då alltså. Kommer jag över? Kan vi göra på tisdag för de som har tid? Ja. Ja, men lägg ut det tid som man kan lägga in permissionssedel. Ja, du ska inte på mässan på tisdag då. Då kan vara Djurgårdens fort, ja. Ja. Jag kommer om det inte är några MiG 21. Ja, det är bra. Tack för ikväll allihop. Ja, tack så mycket. Tack. Tack så mycket, Sive. Grattis. Ja, tack.